Hejsan allihopa, Johan Lindberg här och välkommen till TSGVTV. Vi ska spela Crystal of Time. En click and play spel tror jag att det är faktiskt. Jag har faktiskt inte riktigt koll så att vi hoppar in. Let's play. Och vi kör Fast Hint Recharge Objects of Interest are Highlighted. Vi kör faktiskt på normal där. My name is Ashley Ford and I am a thief. Shuv. I have inherited this hobby from my father, Francis Ford, a known adventurer and collector. He was all over the world exploring unseen locations and finding many precious items. But one day I lost contact with him, he has disappeared. One day when I was cleaning the attic, I ran into my father's belongings and found his journal. And he's talking about all of his adventures, and the last note is about a certain Three Oak Mansion. Alright. A big villa near the Gulf. Near the journal. I found a crystal. I'm impressed that bought it from someone who stole it from the house a while back. Then I thought it was my chance to find out what happened to my father. It's been 10 years since I last saw him, so I took the crystal and went home. Okay. Vi börjar. Access game settings, okay. Use to check objectives. Inventory items. I had to be careful, I might run into someone. Let me see how I can get into the house. Okay. Hitta en tidning. Just a fuse box. Okej, här hade vi grejer. Är det någonting jag kan använda dem? Shit, vad prylar de samlar på sig, den här bruden. Hammar hade jag ju ha. Ja, okej, jag ska ta alla som är, okej. Plunger, ja. Kameran, har vi en kamera här någonstans? Där uppe har vi en kamera. Sen vill jag ha ett rep. Brandsläckare gärna. Hacka. Oj. Blanket, en filt vill jag ha där. Sen ska jag ha en hacksaw. En såg av någon. Där har vi den, okej. Okay. Och ett rör, ett järnrör. Pipe. Där, okej. Okay. Ett rör bara. Sen ska jag ha kristallen och där har vi dem. Okej, då fick jag någonting där. Då går vi tillbaka och så ser vi då om jag kan använda den här kanske. Aha! Så där. Da da da! Då ska vi se. Okej, det var så enkelt. Ja, nu är vi alltså. Okej, I finally heard the Three Oak Mansion according to my father's journal. This is where he was supposed to come years ago. Det är till det här huset som skulle komma flera år sedan och det ser ganska tyst ut nu. Jag tror att jag såg någon tända lampan när jag parkerade bilen. Jag måste vara försiktig. Ta det in i huset. Okej, jag gissar att jag måste ha en kod till det där. Nej. Nej. Kan jag gå tillbaka?
någonting saknas. Okej, Röpe kunde jag ta i alla fall, okej? Hit kan jag gå, verkar det som. Dit igen vill jag tydligen. Och okej, då ska vi plocka lite grejer igen då. Vad ska vi ha då? En mus. Ja, det var ju en rolig sak att samla på. En borste. Krona. Där har vi kronan. Jag försöker trycka lite random här och bara se vad som händer. Briefcase, den vill jag ha. Kikare, har vi det? Är jag helt blind eller? Där var det. Ett äpple. Okej, det är viktigt att äta frukt har jag hört. Tuning fork. Jaha, en stämgaffel. Har vi något sånt här? Hammaren hittar jag där i alla fall. Jag tror det är stämgaffel, eller? Ja. Okej, där fick jag den i alla fall. Ett airplane. Flygplan. Borsten har vi där. Det är en boll och stämgaffel jag ska. Först har vi... Shit. Dum jag känner mig, för jag ser inte dem. Jaha, ett bowlingklot. Är det en boll verkligen? Shit vad korkat. Ja, okej, då var den där stangaffen kvar då. Ja, där var den. En hammare fick jag därifrån. Okej. Varför... Nej, varför blir det så där? Varför kan jag inte bara hoppa tillbaka direkt? Det kändes ju jättekorkat. Ja, okej. Har jag tagit allting härifrån då? Okej. Där hittar jag någonting. Hittar jag massa grejer. Får vi tänka på det. Jag kör ju ändå på normal så att... Jag får ju ganska mycket hjälp ändå. Kan man inte bara hoppa bak?
Det är så bökigt att hålla på att trycka på kompassen hela tiden. Korkat. Stenen ska ju dit i alla fall. Okej. Jag antar att de ska gå åt samma håll, så att vi ska se. Nu kunde jag gå bak. Okej. Spännande. Aha, okej, vad korkad det är. Jag kunde ju gå bak hela tiden. Men då ska vi ta den där i alla fall. Den vill jag ha. Borde jag kunna ta med den här då? Eller? I need a fuse here. Okej, jag måste ha en säkring. Var ska jag hitta det då? Aha, okej. Okay. Där fick jag säkringen. Så då ska vi tillbaka. Och så går vi dit. Dit. Så har vi en ny säkring. Voila! Den. Så. Nu har jag i alla fall ljus inne i huset, så nu borde vi kunna gå tillbaka dit. Sweet! Då är frågan vart vi ska nu då. För trappan eller ska jag gå dit först så får jag väl se då. Ja, okej, då ska vi samla grejer igen då. Seeds bowl, en kanin. Okej. Vad vill jag ha mer? Jag vill ha tänder. Greater, vad är det för någonting? Det känns som att det får vi nog ta sist. Ett bälte. Det här kan ju vara den märkligaste köket jag har jobbat i. Det har vi fjärden i alla fall. Ett bälte vill vi ha. Nej, vad fan, kom igen. Där har vi bältet. Och så ska vi ha en yxa. Big axe. Har vi någon? Där har vi en yxa.
Nötter har vi där. Tydligen så klassas inte det där som nötter. Det där klassar det tydligen som nötter. En stjärna. Star. Där har vi en star. Rolling pin. Rolling pin. Okej. Känns som du klickar bara på mål för jag har faktiskt inte en blek att se vad jag söker efter just nu. Jaha. Aha, a greater. Ett rivjärn var det. Jag har ingen aning vad varken gall eller rolling pin betyder. Så det kan bli väldigt intressant. Kom igen. Någonting må den fastna på, va? Känns som att det är så där riktigt udda föremål. Det var inte alls roligt. Varför gör jag sådär då? What? Jaha. Kavel. Men, vad är gall då? Undrar om jag hinner googla, undrar om jag är snabbare än den där. Ska vi testa? Vad tror ni? Jag vet vad det är. Okej, det var inte vad jag trodde att det var. Ja, okej. Vi har en till yxa till den. Saknaste grejer. Har vi något annat vi ska ha härifrån, tänkte jag. Den var låst, det, där hade vi någonting. Okej, okay, jag måste ha kugghjul dit. Jag kan säga, hade jag hittat det här huset på svensk fast så hade jag nog inte köpt det. Känns som ett jävla jobb med alla lönndörrar och lås och pussel och samla grejer för att få en yxa och skit. Okej. Okay. Hoppar vi tillbaka i tiden. Am I back in time? Oh yes you are. Är det något annat vi kan ta härifrån? Jag fick en kristall i alla fall. Okej. Ja, en till tangent. Sweet. Ja. Då vart vi jättegamla igen. Okej. Där har vi till dem. Så jag behöver saker till allting. Hade jag ingen nyckel? Eller? Nej, det hade jag kanske inte. Nähä, de måste ha nyckel också. Vad jobbigt. 3579.
Nu ska vi göra så här. 3579, kom ihåg det. Nähä. Det sög ju, jag kommer inte så åt den. What the heck? Ja, jag går väl upp då. In dit, kanske. Nähä, det gick inte. Jag hade min tavla. Jag har bara en massa värdelösa saker. Dit kommer jag inte heller in. Där kan jag använda yxa för att komma in dit. Nej, det kan jag inte. Jaha. Spännande. Vad har jag missat? Men jag gör så här då. Samla grejer igen, okej. En kudde borde vi väl hitta här någonstans bland allt skit. Hur kan man samla så mycket grejer, alltså jag fattar inte. Seriöst, jag ser inte ens någon kudde. Jaha. Där har vi dem. Känns som att kan jag trycka lite random här, för jag lär ju plocka en hel del saker här ändå. Okej, så här. Okej, så där. Där ska säkert in. Ja, där. Elefanten. Så ska vi ha en skiva. Där har vi den. Klädhängare. Där hade vi den. Och en sax, ska vi säga då. Där hade vi den. Passar inte dit i alla fall. Då hoppar vi ner då.
Fast det var inte det som var koden. 3579. Okej, då fick vi en till nyckel. Ja just det, vi hade väl låst dörr här nere va? Den där var väl låst. Sådär. Okej, nu kommer vi ut på baksidan i plötsligt. Nej, jag tror inte jag är så sugen på att gå in i den här kartan ändå. Oj. Okej. Jag ska bara gå bak. Vi hade någonting där. Blasoon piece. Här hade vi någonting. Ah, kan inte se någonting egentligen. Men jag borde kunna lägga delen dit i alla fall. Ja, det kan jag. Vi gör så här helt enkelt. Vi avslutar här. Och vi fortsätter i nästa avsnitt med att jaga ledtrådar. Och ja, kul. Kul med klicka och hitta. Jag gillar den här typen av spel faktiskt. Man får tänka till ganska mycket och vi har ju ändå liksom hittat ganska mycket ledtrådar. Så att vi är på gång och vi kommer närmare en lösning hela tiden. Så att ja. Vi avslutar där. Så gilla vår Facebook-sida, The Swedish Game Vikings. Gilla vår Twitter, TSG Vikings. Gilla vår Twitch-kanal, twitch.tv/liberbulldog och /tallvatten. Vi spelar, vi livestreamar från båda. Och till nästa gång, vi ses. Hej då.